Nu släpps boken Saker jag hade velat veta när jag var 15. I den finns krönikor från 17 olika framstående kvinnor. Ja, och de delar med sig av sina erfarenheter av den kvinnliga självbilden, om identitet, kärlek och sina uppväxter och sen mycket mer. Och nu tänkte vi ge oss ut på stan här för att höra vad kvinnor hade velat säga sig själva som 15. Häng på! Du kan skapa en mycket starkare identitet än vad du tror. Du kommer kunna läsa på universitetet och doktorera. Du kommer att behöva förstå att villkoren inte är detsamma för män och kvinnor. Och du kanske kommer bli jätteledsen över det. Men du kommer också kunna hitta väldigt många som är på din sida. Och ni kommer kunna göra något stort tillsammans, skulle jag vilja säga. Det finns många som du där ute som har samma erfarenheter. Så. Ja, det hade väl så varit att man inte ska bry sig så mycket om sin kropp helt enkelt. Och storleken på den. Det var väldigt fixering med det då. Hur yttrade det sig för dig? Jag hade ätstörningen hela högstadiet då. Så det hade jag nog velat sagt, att det inte är så viktigt som man kanske tror då. Men när du tänker tillbaka, hade du kunnat säga något, tror du, till henne som hade ätstörningar för att få henne att komma ur det? Vad hade du kunnat säga, tror du? Är det svårt att säga någonting specifikt till någon som har ätstörningar så, men det jag önskar att jag kunde tänka mer på då var väl att det är inte så viktigt. Hela världen kretsar inte kring sin egen kropp och folk bryr sig inte så mycket som man kanske tror. Sett massa 15-åringar tittar på dig nu. Vad har du för råd att säga till dem? Att man ska vara sig själv, för det är faktiskt det bästa. Och när man väl lär sig att man kan vara det, då är livet väldigt trevligt. Det skulle jag vilja säga. Att man ska fundera verkligen på vem man är och våga stå för det. Och bara känna sig trygg i det. Och sen att man ska hitta på en massa roliga saker. Hitta på en massa bus. Inte dumheter, men gör så mycket roligt som möjligt. För att man, sen blir man vuxen och sen måste man känna att man ska ta ansvar för det man gör. Och det är ändå en tid i livet som man kan ursäktas för ganska mycket. Det låter härligt. Och vad skulle du säga till dagens 15-åringar? Det är säkert helt annorlunda. Jag tror att man inte ska bli för fast i tekniken. Utan leva mer, se varandra. På riktigt. Ja, jag tror att man bara tittar ner i en surfplatta eller telefon och så missar man vad som händer egentligen och så går livet förbi en. But how is it to be like a girl, a 15-year-old today? A 15-year-old, it's definitely not easy. I think people somehow expect us to be a little bit more mature. I think they should, like, we should not put too much pressure on ourselves, whether it's regarding finding a job and all that. You know, school puts a lot of pressure on us and just tells us, okay, you have to get straight A's and or otherwise you won't have success in life. And yeah, I think that's very important to just like not put too much stress on us. Hur skulle du beskriva dig själv som 15? Väldigt osäker och förvirrad. En aning trött på livet redan då, tyvärr. Jättehemskt att säga. Allt kommer att lösa sig. Det är så, verkligen. Ge inte upp hoppet. Nej. Men vad var det du tyckte var kämpigt liksom, med att växa upp som flicka då, eller var 15? Jag tror att det var all den här pressen man hade på sig, att man var tvungen att leverera, man var tvungen att hänga med i allting, i alla trender, och man fick liksom inte bara vara den lilla tjejen och, som man egentligen ville vara kanske. Åh gud, det finns så mycket som jag skulle säga till mig själv. Att våga tro på sig själv. Att inte lyssna så mycket på andra. Och att vara nöjd med den man är. Ja, men det är absolut viktigaste som jag växte upp kanske inte så jättemycket med, men som jag vill att min dotter ska ha och som alla tjejer ska ha, det är att känna sig trygga. Ja. Jag vill att tjejer ska vara trygga. Ja.
relationsundervisning i skolan eller så. Man hade velat veta lite mer om relationer. Det var ju, alltså när jag växte upp så man visste ju, fick ju veta mycket liksom om det fysiska och så, men det var ju inte direkt någon, det var det ju inte när man gick i skolan, någonting om hur man hanterar saker och ting helt enkelt med andra människor. Så det har man fått lära sig med tiden. Det man vet nu skulle man vilja veta då. Men ångrar du något när du var 15 som du gjorde, eller liksom, som du skulle vilja säga att gör inte det där, eller särskilt tänk på nej, det här? Nej, inte då, för att man måste gå igenom allt det här precis som alla ungdomar gör idag, med att festa lite för mycket och ja, ingenting faktiskt så. Det var inga konstigheter, det var liksom en trygg värld ändå. Även om det var, man ägnade sig lite åt kanske på helgerna och dricka lite mycket och sådär, så nej. Vad tror du att du hade velat säga till dig själv som 15 om du såg henne idag? Ja, jag hade ju velat varna för många felsteg som jag har gjort, och jag har gjort väldigt dåliga saker. Men jag tror inte att jag skulle ha lyssnat på det som jag har att säga idag. Nej. Men vad hade du velat säga till 15-åriga kvinnor idag, tror du? Ja. Oj, de är så kloka idag. Så. Ja, att allt är inte givet. Speciellt 15-åriga kvinnor här i Sverige har ju det bra. Och man tror att det ska vara bra allting och att det alltid varit bra, men man måste kämpa. Man måste kämpa för demokrati, för frihet, för att vara sig själv. För allting, varje dag. To just take care of your health and I don't know, eat well, exercise and also have fun and travel, not be so serious about life. I guess that would be it. But do you have any suggestions, like when it comes to relationships or sex, for example? I guess value yourself and be picky, be choosy. Don't just accept anyone, but you're important and you should value yourself. That's what I would say to my daughters if I saw them when they were 15, or myself, I guess. That's all. Det lugnar ner sig med åldern. Det gör verkligen det. Det är helt underbart att få lite år på nacken. För man får en distans. Så att det här, liksom, när man är i det där, det blir bättre och bättre. När man är 15 år så ska man skaffa sig bra personer att prata med. Som man verkligen kan vara ärlig mot. Och för man känner sig väldigt ensam. Jag skulle aldrig vilja vara i den åldern igen.